Andreas, vad gör du? Vad gör du? Ja, men jag har precis erkänt en trafikförseelse. Men så här kan man väl. Vad har du gjort så? Ja, men jag tycker de ska få det lite jobbigt när de... Ska de få ångest eller så. Kommer de skratta dig rätt och börja? Vad står det? Har inget val? Oj. Andreas, ja. Vad kommer det här kosta? Nej, jag vet inte. Vet du inte det? Nej. Jag slickar extra. Andreas, hur många gånger har du fått fortkörningsböter? Ja, det här är väl min tredje. Du kanske ska... Men det är ju jävligt schysst att de betalar portot i alla fall. Fan vad schysst. Jag känner viss irritation. Ja, det är. Men nu vill jag veta summan. 2400. Sjukt onödigt. Ja, precis innan julafton. Det var din julklapp det. Ja, det är precis så det blir det. Ja. Vi fick liftkortsfaktura nu med. Mm. På 7600 kronor. Vad ska du göra nu? Tejpa lite extra. Det ska kosta dem mer pengar att öppna det här brevet än 2400. För det ska vara en handläggare som ska lägga typ 2 timmar för att dels vara förbannad och prata med sina kollegor i korridorerna så att de blir uppehållna från sina jobb. Sen ska hon behöva, eller han...